Nu är det dags för Bosses sladdskola. Då pratar vi inte halkkörning utan elkablar. Jag blir så trött. Jag är så flintskallig och gråhårig på grund av alla lösa sladdar i bilar som folk monterar med dåliga verktyg och dåliga kabelskor. Titta här. Nu jämför vi ett proffsverktyg med ett amatörverktyg. Men först, innan de här kabelskorna råkar dit, så ska vi använda en kabelskalare. Det finns alltså gula kabelskor för grova sladdar, blåa för mellanstora och röda för tunna sladdar. Och det här är tunna sladdar. Avbitar av de flesta. Det är en ganska hyfsad metod till skala av kablar med. Men det finns en stor risk att du knipsar av för mycket av koppar och grejer. Men det här gick ju bra den här gången. Sen tar vi ett proffsverktyg. Ganska så vettigt i pris faktiskt, om du är en notorisk skruvare. Och du får nästan alltid perfekt resultat. Sen gäller det alltså att få dit den här inga kabelskon. Då tvinnar jag runt på sladdarna lite. Träd på den här så. Så koppan lyser fram där vid. Och så tar vi fram det proffsverktyget. Och väljer det minsta hålet där. Och så kniper vi åt. Där släpper det. Perfekt. Sitter stenhårt. Sen är det dags för amatörverktyget. Tvinnar på lite här för att inte sticka ut några sladdar. Så, där sticker koppan fram. Och så väljer vi amatörverktyget. Röd prick för tunna kablar. Och så trycker vi till där. Och titta, sån skit. Det bara viker ihop sig. Den sitter fast. Han blir ju bedrövad. Sens moral. Du får väl betala för. Köp riktiga proffsverktyg och kasta sån där skit i soptunnan.